Hej, jag är Baymax, din ledsagare i hälsofrågor. Hej, Baymax, jag visste inte att du fortfarande var aktiv. Jag hörde ett nödrop. Kan du beskriva ditt problem? Jag stöter bara i tån lite. Jag mår bra. På en skala från 1 till 10, hur stark smärta känner du? 0. Jag är okej, det är säkert. Tack, du kan krympa nu. Gör det ont när jag vidrör den? Nej, det är okej. Inget vidrörande. Jag mår bra! Du har ramlat. Nej. Aj. På en skala från 1 till 10. Aj. På en skala från... På en skala... På en skala från 1 till 10. På en skala från 1 till 10. Hur stark smärta känner du? 0. Det gör inget om du gråter. Nej. Gråt är en naturlig reaktion vid smärta. Men jag gråter inte. Jag skannar dig efter skador. Du skannar inte mig. Skanning slutförd. Helt otroligt. Du har inga kroppsliga skador. Däremot indikerar dina hormon- och signalsubstansnivåer att du upplever humörsvängningar. Vanligt under adolescensen. Diagnos? Pubertet. Va? Okej. Dags att krympa nu. Du kan förvänta dig kraftigare kroppsbehåring. Särskilt i ansiktet, på bröstet, i armhålorna. Tack, det räcker nu. Du kan också uppleva nya starka drifter och behov. Okej, tillbaks ner i väskan. Jag kan inte avaktiveras förrän du säger att du är nöjd med behandlingen. Okej, jag är nöjd med behandlingen. Min mikrobot. Nu fattar jag ingenting. Puberteten är ofta en förvirrande tid för en ung person på väg att blomma ut i vuxenhet. Nej, den här söker sig mot de andra mikrobotarna, men det är omöjligt för de förstördes i branden. Den är väl trasig bara. Din pytterobot försöker ta sig någonstans. Jaså, då kan väl du ta reda på vart den vill då? Skulle det stabilisera dina humörsvängningar? Jaha, utan tvekan. Baymax? Baymax?